Kammaren övergår nu till att debattera finansminister Mikael Damberg, Socialdemokraterna, svar på interpellation 204 av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, angående socialfond för klimatåtgärder. Ordet går först till finansminister Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Ludvig Aspling har frågat statsrådet Annika Strandhäll om regeringen kommer ställa sig bakom förslaget till inrättande av en social klimatfond och hur regeringen arbetar för att se till att kriterierna för tilldelningen tar hänsyn till svenska konsumenters behov. Arbetet inom regeringen är så fördelat att det är jag som ska svara på interpellationen. Förslaget om att inrätta en social klimatfond utgör en del av kommissionens omfattande klimatpaket, det så kallade Fit for 55-paketet. Syftet med den sociala klimatfonden är att underlätta införandet av ett utsläppshandelssystem för vägtransporter och byggnader. Regeringen konstaterar att det genom de beslut som fattades under 2020 redan finns historiskt mycket medel avsatta till klimatomställning i den överenskomna fleråriga budgetramen och återhämtningsinstrumenten. Regeringen anser att en ny fond inte behövs. Om en fond ska inrättas ska den finansieras genom en utgiftsminskningar på andra områden i EUs fleråriga budgetram och bör inte innehålla inkomsttransfereringar till hushåll. En fond ska inte heller införas med mindre än att ett nytt och ambitiöst utsläppshandelssystem för vägtransporter och byggnader införs. Vad gäller kriterierna för tilldelning, det så kallade allokeringsnyckeln, är det viktigt att dessa beaktar syftet med fonden, det vill säga att underlätta omställningen till fossilfri uppvärmning och långsiktigt hållbara transporter, inklusive i Sverige. Ett högre återflöde till Sverige från fonden förbättrar dock inte nödvändigtvis Sveriges nettoposition eftersom fonden finansieras genom EUs allmänna budget som i sin tur finansieras av samtliga medlemsstater, däribland Sverige. För regeringen är det prioriterat att minimera påverkan i den svenska EU-avgiften och det är där fokus måste vara. Det är regeringens bedömning att det mest effektiva sättet att nå klimatmålen är att värna svenska skattebetalares intressen är genom att bedriva klimatpolitik där marginalkostnaden är som lägst. Sveriges EU-avgift ska hållas nere. Regeringen ämnar värna EU-avgiftens storlek genom att driva att fonden, om den ska existera, ska finansieras genom besparingar på andra områden. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till interpellanten Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. I juli 2021 så presenterade kommissionen ett lagstiftningspaket som heter Fit for 55 och syftet här är att nå unionens skärpta utsläppsmål till år 2030. En del av paketet är ett nytt utsläppshandelssystem för vägtransporter och byggnader och då framförallt uppvärmning av byggnader, vilket kommer att ytterligare driva upp priserna på el och gas för vanliga konsumenter i EU. Något som många absolut inte har råd med, kanske framförallt här i Sverige. För att kompensera de hushåll som drabbas av detta så ligger nu också ett förslag om att inrätta en socialfond för klimatåtgärder för att hantera de sociala effekterna av de här prisökningarna. Fonden ska uppgå till över 700 miljarder kronor och ska finansiera investeringar för att öka energieffektivitet, fasa ut fossila bränslen i uppvärmning och nedkylning av byggnader. Men den ska också gå till att kompensera direktstöd till vanliga konsumenter. Vilket alltså betyder att svenska skattebetalare ska betala, förutom sin egen rejält saltade elräkning, även elräkningen för framförallt polacker, spanjorer, fransmän, rumäner och italienare. De länderna kommer ju att få ungefär 60% av fonden enligt de fördelningsnycklar som har presenterats. Och det är inga små belopp det handlar om heller. Fonden beräknas öka den svenska EU-avgiften med ungefär 3 miljarder kronor per år. Och vi kommer kunna få tillbaka ungefär en krona för varje 3 kronor som vi betalar in. Genomsnittssvensken får tillbaka ungefär 430 kronor medan genomsnittsbulgaren får över 4 000 till exempel. Så min första fråga till Mikael Damberg är helt enkelt denna. Vi har just nu rekordpriser på elektricitet i Sverige. Mycket tack vare den inkompetens och det ointresse som den här och alla socialdemokratiska regeringar under de tidigare mandatperioderna har uppvisat. Att lägga ner eller tvinga Vattenfall genom mygel och underhandsstyrning och lägga ner ren, pålitlig kärnkraft utan att se till att det finns ett fullgott alternativ. Det här är ren
galenskap. Och nu, i tillägg till allt detta, så är man alltså beredd att kanske låta samma utsatta svenska konsumenter och lasta dessa personer med att betala för uppvärmning och nedkylning av villor i Frankrike och Italien. Jag undrar därför detta. Kan Mikael Damberg lova att om förslaget som det ser ut idag läggs på hans bord så kommer han att använda Sveriges veto för att stoppa det i sin helhet? För det är ju nämligen så att som beslutsprocessen går så måste det första beslutet vara en revidering av långtidsbudgeten. Det här har ju aviserats av kommissionen och eftersom det är ett budgetbeslut så har alla medlemsstater veto. Det här betyder att Sverige kan stoppa detta i ett relativt tidigt skede. Och därför undrar jag helt enkelt om Mikael Damberg här och nu för kammaren kan lova att om förslaget, så som det ser ut just nu, som han själv säger att han är skeptisk till, om det läggs på hans bord, att han kommer att använda vetot för att stoppa det. Kommer så att ske? Tack. Tack. Finansminister Mikael Damberg, varsågod. Tack, fru talman. Anmärkningsvärt att man använder ordet mygel, galenskap och så i en interpellationsdebatt i Sveriges riksdag. Jag är inte jätteimponerad över det tonläget i debatten. En väldigt seriös fråga i grunden som handlar om EUs hela klimatpolitik. Och där EU-kommissionen har lagt fram ett väldigt omfattande och ambitiöst program. Men som består av många olika beståndsdelar. Och det är viktigt när man tar ställning till det programmet att man tar ställning till helheten naturligtvis för att se om det är rätt åtgärder som föreslås, om det är tillräckligt kraftfullt och i så fall vilka avvägningar Sverige bör prioritera i förhandlingarna. Ganska dålig förhandlingstaktik i EU-samarbetet är att börja med att votera eller säga nej till enskilda delar som då kan välta hela programmet eller välta hela förhandlingen och därmed sätta Sverige helt utanför. Jag tror i och för sig inte att Sverigedemokraterna har något problem med det. För på samma sätt som att Sverigedemokraterna har en väldigt svag klimatpolitik på hemmaplan så har man ju en väldigt svag klimatpolitik på EU-nivån. Och då spelar det väl ingen roll om EU också havererar med sin gemensamma klimatpolitik på Europanivå. Men det är en annan debatt. Jag bara upprepa kanske vad jag skriver i svaret. Regeringen anser att en ny fond inte behövs. Om en fond ska inrättas ska den finansieras genom utgiftsminskningar på andra områden i EUs fleråriga budgetram och bör inte innehålla inkomsttransfereringar till hushåll. En fond ska inte heller införas med mindre än att nytt ambitiöst utsläppshandelssystem för vägtransporter och byggnader införs. Det är den linje som vi driver som är hård och som också förutsätter att andra delar av paketet också genomförs om det överhuvudtaget ska bli aktuellt för Sverige. Men jag tror att det är viktigt att vi är tydliga i den här kammaren att när vi prioriterar saker och ting så prioriterar vi också svenska skattebetalares position. Och därför är det viktigt för Sverige att hålla nere EU-avgiften. Så det är väl några av de prioriteringar som jag har redogjort för. Men jag är inte beredd att redan nu, innan förhandlingarna ens egentligen har kommit igång, säga att vissa delar av det här paketet helt ska stoppas. För gör man det, då hamnar man vid sidan om förhandlingsbordet och dessutom riskerar man att stoppa hela paketet utan att veta hur det ser ut som en helhet. Så brukar vi inte förhandla EU och jag tycker inte vi ska göra det den här gången heller. Tack så mycket. Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, varsågod. Ja, tack så mycket fru talman. Anledningen till att jag ställer frågan på det sätt som jag gör, det är för att jag har hört den här retoriken ifrån socialdemokrater förut. Innan processen för den innevarande MFF så var ju hörnstenen i socialdemokraternas politik att vi ska inte ha någon budgetökning. Budgetrestriktivitet är det viktigaste för oss. Sen, några år senare, så röstade de ja till den största budgetökningen i unionens historia i och med det här coronapaketet, till exempel. Så att vad de säger å ena sidan och vad de gör den andra sidan, det kan vara två helt olika saker. Det är därför som jag ställer frågan som jag gör. En annan fråga som jag tycker är intressant i det här, det är varför den här fonden är en sån enorm förlust för just svenskar. Och det beror ju på att de svenska skattebetalarna i vanlig ordning inte har någon som försvarar deras intressen i Bryssel. Den normala ordningen är ju att varje medlemsstats regeringar försöker försvara sina egna medborgare och deras ekonomiska sak. Men det finns ju ett undantag och det är ju Sveriges regering.
Enligt utkastet till förordning så ska man ta hänsyn till ett par olika faktorer när man räknar ut hur mycket som varje medlemsstat ska kunna ta ut ur den här fonden. Då. Och det är bland annat koldioxidutsläpp från bränsleförbränning hos hushåll, andelen hushåll som riskerar fattigdom och ligger efter med betalning av elräkningar, det finns ett par sådana i Sverige, köpkraftsjusterad bruttonationalinkomst per capita och utsläpp av växthusgaser för sektorerna luftfart och stationära anläggningar. Stationära anläggningar är alltså EU-språk för industri, helt enkelt. Men det finns en ganska viktig faktor här som jag tycker saknas, och det är frågan om huruvida uppvärmning överhuvudtaget är nödvändigt för att man ska kunna överleva på en viss plats. Det är för mig fullständigt ofattbart att man till exempel jämställer behovet av nedkylning och uppvärmning av byggnader. Man kan nämligen bo i varma klimat utan AC. Jag har gjort det själv, jag har bott i Bangkok i ett par år. Det är lite svettigt vissa månader, men det går alldeles utmärkt. Men man kan inte bo på platser där det är minus 18 till 20 grader vissa månader utan att värma upp huset. Speciellt inte när man har barn hemma. Det här är ju fullständigt självklart, tycker jag. Om man bara gör en enkel jämförelse. Italiens nordligaste stad, Venedig, det är 6 grader och sol när jag skrev det här anförandet. I vår egen nordligaste storstad, kan vi kalla det, Umeå, så var det minus 13. Och ändå ska vi betala deras elräkning för den sociala rättvisans skull. Varför har regeringen inte lyft ett finger för att det här perspektivet kommer in i förordningen? Speciellt när man har, som jag sa i mitt tidigare anförande, ett veto och kan säga blankt nej om det är så att det här får för allvarliga konsekvenser för svenska hushåll eller är för snedvridet så att det kostar så pass mycket för svenska hushåll att det inte längre är rimligt. Det är ju nämligen så att i Sverige så behövs det helt enkelt mer energi för att kunna överleva jämfört med Frankrike och Italien. Det är ingenting som man tar hänsyn till när man listar ut vilka länder som ska få hur mycket av den här fonden. Statsrådet sa i sitt inledande anförande att det viktiga är att hålla fonden nere. Ja, det håller jag ju med om i och för sig. Men det beror ju på om vi pratar om ramarna och den här utgiftsnyckeln som två helt separata beslut. Men det är ju så att när ramarna för fonden är satta, alltså budgeten, då gäller det ju att förändra utgiftsnyckeln så pass mycket som möjligt för att det ska ge en fördel till svenskar. Och då skulle ju till exempel hänsyn till att man måste värma upp huset för att inte frysa till döds kunna vara en ganska lämplig parameter att lyfta in. Tycker jag i alla fall. Men jag är sugen på att höra vad Mikael Damberg säger om detta. Tack! Tack, finansminister Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Lite tacksam över att det inte är Ludvig Aspling som sköter Sveriges förhandlingar i EU när jag lyssnat till det här inlägget. Om vi skulle direkt gå in på och diskutera hur nycklarna till fonden ska se ut, då har vi accepterat fonden. Då säger vi att Sverige ska betala en högre avgift till EU för att finansiera sånt som Sverige i grunden tycker att man ska finansiera med de budgetmedel som finns idag. Så jag tycker det är en helt bakvänd argumentation. Jag tycker den är fel. Vi vet ju också att vi med svenska skattemedel har hjälpt svenska hushåll att ställa om i stor utsträckning. Så vi har ju inte lika många hushåll som har fossil uppvärmning av sina hem. Därför att vi har haft stora program för energieffektivisering, fjärrvärmesystem, att jobba med jordvärme. Det är ju under lång årtionden har Sverige jobbat med det för att få ner vårt beroende i hushåll. Så att vi tycker nog att det är rimligt att den här fonden inte är en prioritering. Och att vi tycker att om den ska inrättas ska den finansieras med befintliga medel. Och det tror jag är en ganska viktig princip om man ska lyckas i förhandlingar i EU. Annars så har vi köpt den här fonden på förhand. Och då är det högre EU-avgifter och det är mindre effektiv miljöstyrning i Sverige som blir resultatet av politiken. Och det tycker jag verkar oklokt i de här förhandlingarna. Tack. Ludvig Aspling, Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Jag vet inte om Mikael Damberg har missat detta, men det gäller alltså inte fossila bränslen för uppvärmning av hus endast, utan även sådana som värms upp med hjälp av elektricitet. För vanliga människor som lever i vanliga hus och som lever av vanliga löner så är elektriciteten ganska dyr just nu. Det är ganska många som inte har råd att värma upp huset hemma. Det är inte så kul.
Jag har flera bekanta som har påtalat detta i förhoppningen om att jag som politiker ska kunna göra någonting åt det. Tyvärr kan jag inte göra det i dagens situation. Men om man kikar ut lite grann över landet så märker man att om elen blir ännu dyrare, så som är förslaget, så som är konsekvenserna av förslaget, så kommer det att göra det svårare. Och då vore det ju kanske ett tillfälle att föra in det här i förhandlingarna. Att det skulle innebära att man accepterar förordningen, det är inte sant. Det är ju inte så att bara för att man för upp det här på dagordningen, jag menar, det finns ju redan ett utkast. Den här texten har ju skickats ut till, vi har ju fått den i EU-nämnden, och jag har ju läst den själv. Men beslutsgången är ju långt ifrån klar. Det här ska ju tröskas genom parlamentet, det ska tröskas genom rådet, en trilogförhandling och så vidare och så vidare. Så bara för att man säger idag, vilket statsrådet skulle kunna göra, vi tycker att det här är orimligt. Den här förordningen måste ta hänsyn till att det behövs mer energi för att överhuvudtaget kunna överleva i Sverige. Det här måste ni föra in om det överhuvudtaget ska kunna bli någonting av det här. Vi har ett veto i den här frågan. Vi kommer att försvara de svenska skattebetalarnas pengar. Vi kommer att se till att de inte kommer att behöva betala onödigt mycket av elräkningen till italienare och spanjorer och så vidare. Det skulle man kunna göra, och det betyder absolut inte att man accepterar fondens existens. Det här är en ren undanflykt. Tack! Tack, finansminister Mikael Damberg. Slutanförande, varsågod. Tack, fru talman. Det går ju att göra någonting här och nu. Vi har ju lagt från regeringen ett förslag för elpriskompensation för de hushåll som har haft höga elpriser. Ingenting vi gör ofta i Sverige. Därför att historiskt sett så har vi haft relativt låga energipriser i Sverige. Har fortfarande ett europeiskt perspektiv, men det betyder ju med de väldigt höga energipriser vi har haft just den här vintern att det har varit hushåll som har drabbats hårt av det. Det ligger ju och behandlas nu i riksdagen. Vi får se hur det går med det stödet. Jag hoppas och tror att vi får stöd för det, för då skulle det också bli en avlastning för de hushåll som har haft de stora elräkningarna den här vintern. Och det är ju ett förslag från regeringen. När det gäller EU-prioriteringar så är det viktigt att man också ser till helheten. Att man både ser till de viktiga förhandlingar som handlar om att nu få en effektiv europeisk klimatpolitik. Någonting som jag inte förväntar mig att just Sverigedemokraterna kanske blir mest pådrivande på, vare sig här hemma eller i Europa. Men det andra är också att EU använder sina ekonomiska medel så effektivt som möjligt. Och den svenska linjen är att vi inte anser att en ny fond behövs. Att den här, om man ska inrätta en sån här fond, så ska den finansieras genom utgiftsminskningar på andra områden. Och det där det är en viktig princip, och det är viktigt att driva den linjen i de här förhandlingarna. Och sen är det självklart så att om det införs en fond, då kommer Sverige också ta del av de stöden och kommer driva på för att vi får ut saker och ting. Men att börja förhandlingarna i den ändan, det skulle innebära att vi får mindre stöd för linjen att fonden inte behövs. Nummer två, att vi tror att det är mer effektivt att ta del av EU-pengar för att kompensera svenska hushåll, vilket vi vet att det inte är. För att varje kostnad för att kompensera svenska hushåll som går via Bryssel är dyrare än de beslut vi fattar i Sveriges riksdag som handlar om att kompensera svenska hushåll. Tack. Tack så mycket för det. Och därmed är debatten med anledning av interpellation 204.